riktigt bra hörna. Vi ser hur Malmö spärrar undan en hel del spelare så att det finns väg för Pontus Jansson först. Och sen är ju det här Sören Rieks skarpa egenskap att dyka upp när, på rätt ställe när han behövs. Vi har gjort många sådana här mål. Men det är stark Pontus Jansson först och främst där också. Ja. Som, och en mäktig räddning av Törnqvist också. Ja, vänder ut och in på Herman Johansson som det ser ut. Rex. Lasseberg Jonsson mot Kiese Thelin. Och där är det 2-0 för Malmö FF. Lasseberg Jonsson till Allsvenskans. Nu är han ensam där uppe i toppen. Isak Kiese Thelin. Det är ju en situation där Malmö har fått upp mycket spelare i straffområdet. Och när Berg Jonsson får bollen och drar Kiese Thelin sig bort lite grann. Törnqvist kommer ut men kommer fel ut där. Blir ett felbeslut av Noe Törnqvist i målet. För Kiese Thelin sticker fram tårna där precis framför oss, så är det ett klart mål. Ingen fall heller på strad, utan det är Törnqvist som smäller in. Här finns det ytor. Isak Kiese Thelin med sig Botheim till vänster och Ali till höger. Här Botheim. Erik Botheim. Mål senast mot Häcken och här är han ute efter ett till. Oj, vad bra. Ja, den är tjusig av Mané. Bergström. Det kan bli en 2-1 situation här. Stavitski har med sig. Så fortsätter det inte. Fick han inte bli inne på rätt sätt, men det blir hörna till slut. Kommer till ett avsluta. Men bra målvaktsspel, Johan. Hörna då mot Tom Pettersson som är uppe, men där är Dahlin. En löpning av Tom Pettersson. Man såg det fint där i den tidigare reprisen. Och sen får höra det här gång på gång att de alltid förlorar mot Mjällby. Just nu ser det inte ut så kanske. Här kommer Straud. Ja, titta på det här. Elio Straud. Vilket touch. En ribba. Och kommer loss och han har ett riktigt bra avslut. Med sin vänsterfot. 5 mål så här långt. 5 assist. Nej, inte långt borta.